Hej och välkomna tillbaka till Mapadax. Och idag så är jag här med min flickvän Hanna. Och vi är inte i Sverige, var är vi någonstans? Colorado. I Colorado i USA. Och det är därför jag inte laddat upp en FIFA-video på ett tag. Och inte heller en fotbollsvideo. Och det är därför det här inte heller är en fotbolls- eller FIFA-video. Utan idag ska vi testa lite märkliga läskor som vi hittar i en liten luddig affär här i Colorado. Ni ser ju här, där har vi bara där grass soda. Alltså gräs soda. Fruktansvärt. Sen finns det den här som är lite mer mildmärklig då. Cookies and cream. Kan det vara gott? Vem vet? Sen har vi den här också lite luddig. Banana nut. Vad är det ens? Vad betyder det? Och sen den här då lite slingriga. Worm ooze. Verkligt. Ja, väldigt äckligt. Nu kör vi. Yes. Spännande. Åh. Är det här höjden av nördighet eller? Åh nej, vi har samma tröjmärke. Vi är inte sponsrade. Täck det där. Hashtag not spons. Nope. Vilken ska vi börja med tycker? Ska vi börja med den som ligger längst ut här? Ja. Den ser helt otroligt äckligt ut. Pimple pop, alltså vad är det Hanna? Du kan veta vad det är. Alltså typ var från finne. Så man har en finne då och sen klämmer den. Klämmer ut den. Kommer ut. Det är det här då. Okej. Okay. Oj! Oj, vad snyggt den. Ja, så. Det luktar inte äckligt. Du behöver inte ta så mycket, men vi kan ta så. Och det här ska vi då ge en liten rating då. Från 1 till 10. Så att, ja. Skål. Skål. Jag tycker inte om det. Men det var ju inte äckligt. Eller? Nej, alltså det smakar inte var. Det var lite som man misstänkte att det var en liksom blandning. Det är en ganska god läsk som ändå liksom har en känsla av det här märkliga, obehagliga. Mm. Jag skulle faktiskt ge den ett helt okej betyg faktiskt. Jag skulle faktiskt ge den här 5,5 av 10. Nu skulle jag göra 4 av 10. Så det är inte 1, det är inte 0 som man skulle kunna tro. Tänk en sockerticka. Ta bort all kolsyra från den. Kokosvatten. Sen har man lagt in en finne där i. Alltså inte en finsk person, utan de har inte lagt in normen här i. Utan de har lagt i en bokstav och finne. Nej, jag tar hela. Ja. Redan. Så, över till den här som jag är lite spänd inför. Banana nut. Och då undrar jag. Alltså förlåt, men din drar. Ja, jag vet. Så. En liten sniff. Fy vad märkligt. Nej, jag kommer inte tycka om den här. Fast. Ja, eller hur? Efterlukten var ändå bättre än förlukten. Väldigt gul, kan vi säga. Det ser ut som kiss när man inte druckit vatten på ett tag. Fy. Nej, vad äckligt. Fy, vad äckligt. Nej, vad obehagligt. Aj, oj, vad äckligt. Usch. Vi pratade om kiss precis innan. Det smakar nästan som kiss. Gör inte det? Typ en nötig kiss. Jag har aldrig testat. Jag har smakat på kiss. Jag har inte smakat på kiss någon gång, ever. Det smakar som kiss luktar. Precis, det är det jag menar. Kiss med fruktig och nötig eftersmak. Tänk er då att man alltså någon har stått och kissat då i ett glas. Lite socker, lite mer vatten, lite kolsyrat vatten också. Och någon arom. Och någon nötarom. Och där har vi då det. 1 av 10. Och jag ger den 1 av 10 på den. Unisont 1 av 10. Alltså. Puss på dig, häpp på dig, bananat. Ska jag hämta Justin och se vad han tycker? Justin? Oh yeah. You can try this. Why? You like that? No. Wow. 1 out of 10. Yeah. Both. Yeah. What do you give it? Maybe not 1, because I feel like one of these are going to be worse. Yeah. 3. 3, okay. Do you want to try the pimple pop? Yeah? Yeah. Not bad. Finne. Finne. What? Och då går vi över till nästa då, som är dinosaur dung. Alltså dinosauriebajs. Säger du dinosaurie? Vad säger man då? Dinosaurie. Dinosaurie. Dinosauriebajs. Dino dung. Nu sa du det som jag säger. Dinosauriebajs. Dino dung. Dino bajs. Okej. Okay. Så. Choklad va? Mm. Vilket inte är gott i läsk kan jag säga. Nu känner jag att det är lite fudge, alltså lite chokladfudge. Nej, det där är inte gott. Alltså det är bättre än banan. Ja, det var det. Okej, jag skulle ge den här 2 av 10. Jag skulle ge den 3 tror jag. Okej.
Den är inte god överhuvudtaget. Den är inte jätteäcklig. Den smakar choklad typ. Choklad, fudge. Och så finns det någonting amerikanskt som svenskar inte känner till som heter butterscotch. Men ja, 3 av 10. Usch, usch. Då har vi 3 kvar här. 2 som ska vara superäckliga. Och en som söt kommer att vara. Krämig i smaken tror jag. Ska vi dela upp det igen? Så vi börjar med en äcklig först då. Worm ooze. Och det blir ett hål där. Det var lite märkligt. Jag vet inte om du ser det, men alltså, det är en piercad, alltså ett hål här i. Strange. Okej. Okay. Eller luktar typ Fanta. Ja visst, visst luktar det Fanta. Vanlig Fanta. Vad märkligt. Du lutar ner lite grann. Nej. Nej? Nej. Okej. Okay. Strunt i det. Nej. Det ska vara som att man liksom river isär en mask. Oh. Och att det då rinner ut då. Det här. Det här. Det där var luddigt. Ja, så vi kan konstatera typ att det är vanlig Fanta i smaken. Vad var det mer? Mango. Och sen lite salt. Alltså det här är lite salt typ. Så den är inte superäcklig, den är inte heller god. Jag skulle ge en 4 faktiskt. Jag skulle ge en 5. Ja, du ger en mer än mig. Det här är nog den bästa av alla. Oj, okej. Okay. Nej, jag måste rapa. Upp i ventilationen där. Så, över till cookies and cream. Okej. Okay. Ja, det luktar verkligen cookies and cream. Otippat. Mm. Oj, är det första utspottningen? Oj, det tyckte att det var så äckligt alltså. Det var bara märkligt med den smaken så här. Ja, det är alltså fy, för det är faktiskt väldigt äckligt faktiskt. Och varför äckligt? Jo, det är för att cookies and cream är väldigt mjuk, len, söt smak. Ja, fina gester här. Man får den här mjuka, lena smaken. Men med liksom den här kolsyrade stinget, saltiga touchen från kolsyrade vattnet. Mm-hmm. Så nej, den här får av dig 0, antar jag. Ja. Och av mig så får den 8 av 10. Nej, jag skojar. Aldrig. Nej, 0,5. Grass soda alltså, det sista vi ska dricka. Men innan vi gör det så vill jag bara be er att gå ner här och lämna en like. Om det är så att ni inte är supersura på mig för att det här är inte en FIFA eller fotbollsvideo. Okej, okay, över till grass soda. Så, vad för den? Vad otrevligt är det som slänger ner kapsinerna. Vi ska städa sen. Ja, vi hämtar upp dem sen, såklart. Oj, oj. Det där måste vara det närmsta till. Det luktar verkligen gräs. Det här kan vara den som är närmst till sin liksom titel. Upp till bevis, kommer detta smaka gräsligt. Grönt och härligt. Med paradoxfärger, kryptonitaktigt. Okay. Kötsmajt. Är det där ju. Kan vara den märkligaste smaken i mitt liv. Okay. Men du tänker ju nu ensidigt. Åh, vad äckligt det var. Men det finns ju något som är gott. Ja, det är exakt. Det är som obehagligt att det smakar den gräs. Den är ju tvåfacig, som man säger. Det är som typ gräs om man har hällt socker på, typ. Det är ju gräs och sockerdricka. Först kommer grässmaken. Sen kommer sockerdrickan. Mm. Efter en sekund. Men jag skulle faktiskt inte säga att den är äckligaste. Jag skulle säga att den här får betyget 2,5. Ändå. Hanna? 1. Okej. Okay. Skål hörni! Och bara för att avsluta lite i dur här i slutet så tänkte jag att vi skulle testa på en lite godare variant. En cola! Som vi också hittade i samma färg. Vadå? Den kommer inte ha någon kolsyra. det var det han sa, butiksbiträdet. Slå på den så blir den godare! Va? Nej, men vad? Du trodde jag var seriös! Hon trodde jag var seriös! Vad händer? Så ni vill fortsätta skratta? Så när vi letade efter de här knasiga läskarna så hittade vi också den här Triple Cola. Som jag hoppas ska bli god. Du är fortfarande kvar i det där. Så då är det... Äpple. Mm. Isglaskola. RC-kola typ. Så. Skjult. Ja. Skjult. Den har en jättekonstig eftersmak. Oh, vad märkligt. Jag såg som fram emot en god liten läsk här i slutet.
Den var ju bäst av alla. Ja, alltså den, går drick, den är god på så sätt. Mm. Men vi har sagt sockerdricka väldigt mycket. Men tänk er sockerdricka bara att någon har lagt in en liten essens av cola. Bara lite grann. Mm, men ja, det får väl 6,5 då får den ändå. Mm, den får 6 av mig. 6, yes. Så det var det. Hoppas ni tyckte att den här bilden var kul. Hanna, vad tror du? Nu är det så att jag har varit borta väldigt mycket. Jag har haft väldigt mycket annat för mig. Men nu framöver så kommer jag lägga upp jättemånga videos. Faktiskt ovanligt mycket videos. Vad kul det är! Yeah. Ska ni sitta och säga det här? Ja, vad kul! Det var en rolig impression då av mina fans. Impression? Så ja, ni har mycket att... Så ja, ni har... Så ja, ni har mycket att... Men... Så ja... Så ja, ni har mycket att se fram emot nu i mars. Kul ju! Som vanligt hörni, lämna... Det är så väldigt otrevligt, jag ber om ursäkt för den här maten. Jag ber om ursäkt först till dig, Hanna. Jag ber om ursäkt till er. Ni ska inte hålla på att rapa, för det är inte allmänt. Ni får rapa när ni är ensamma. Och en kompiskrets som är okej med det. Sitt inte vid matbordet och rapa, hörni. Nej men... Men som vanligt hörni, lämna en like, en härlig kommentar, subscribe eller prenumerera om du inte redan gör det, så får vi göra så att vi ses nästa gång.